Varje år förlorar tusentals människor kontakt med varandra i samband med krig, konflikt, naturkatastrofer, flykt eller migration. Att leva i ovisshet om vad som har hänt en saknad anhörig kan vara oerhört plågsamt. För att efterforska försvunna anhöriga samarbetar Röda Korset med Internationella Röda Korset-kommittén och Internationella Röda Kors- och Röda Halvmåneföreningar över hela världen. För att Röda Korset ska börja arbetet med att efterforska en anhörig så krävs det att efterforskningen är på begäran av personen själv och inte en tredje part som exempelvis Migrationsverket, socialtjänsten eller gode män. Det ska vara en nära anhörig som finns utanför Sverige som ska efterforskas. Kontakten har förlorats på grund av krig, konflikt, naturkatastrof, flykt eller migration. Flera försök att komma i kontakt med anhöriga har gjorts av personen själv. För att påbörja en efterforskning behöver man boka ett besök hos en av Röda Korsets ärendegrupper som består av frivilliga. De finns på flera ställen i landet. För att göra mötet så bra som möjligt är det viktigt att den som söker efter sina anhöriga är förberedd. Om personen är minderårig och har en god man är det viktigt att även denne är med i förberedelserna och vid besöket. För att tillvarata barnets rättigheter och intressen samt vara ett stöd. I det här fallet är det ett ensamkommande barn, Sami, som med hjälp av sin gode man har fått tid hos Röda Korset. Innan mötet går de igenom de uppgifter som behövs för att Röda Korset ska kunna påbörja en efterforskning. Fullständigt namn, ålder och släktskap på familjemedlemmarna som ska efterforskas. Hembyn, den senaste adressen och var den senaste kontakten ägde rum ska beskrivas så detaljerat som möjligt. Det är därför bra om det ensamkommande barnet redan innan besöket börjar skissa på en karta eller beskrivning över hur man hittar till den senast kända adressen. Till exempel i förhållande till andra kända byggnader, platser som exempelvis skola, en moské, marknadsplats, busstation etc. Är den som söker ett ensamkommande barn och behöver en tolk är det god man som ansvarar för att boka en tolk och att den finns på plats snarare än på telefon. Innan de ger sig iväg kollar de så att de har med sig ID-handlingar samt godmans förordnande. På plats sätter de sig och väntar tills någon av de frivilliga Röda Korset visar in dem. Under mötet är oftast två frivilliga med från Röda Korset. Efter att alla har presenterat sig förklarar Röda Korset hur uppgifterna behandlas, till exempel vad personuppgiftslagen PUL innebär. De förklarar även i stort vad man kommer gå igenom på mötet. Röda Korset förklarar att efterforskning alltid väcker viss uppmärksamhet i det aktuella området. Ibland tar Röda Korset hjälp av media och myndigheter på olika sätt. Sami och hans gode man får därefter skriva på att de har förstått och godkänner hur Röda Korset behandlar uppgifterna och Röda Korset tar en kopia på ID-handlingarna och godmans förordnande. Sami får sedan bestämma om Röda Korset ska använda sig av media och myndigheter i det aktuella landet. Sami behöver inte gå med på det, men det kan göra att arbetet med efterforskningen blir svårare. Ibland finns det inte tillräckligt med information för att efterforska. Då kan Röda Korset göra en så kallad passiv efterforskning. Uppgifterna stannar då i Röda Korsets register i Sverige och skickas inte vidare. Det gör det lättare att kunna hitta eventuella matchningar i framtiden. När de gått igenom alla frågor och fyllt i en blankett försäkrar sig Röda Korset om att alla uppgifter stämmer utifrån vad Sami har sagt. Sami och godman får sedan godkänna och skriva på. Under mötet med Röda Korset kommer Sami få möjlighet att skriva ett så kallat Röda Korset-meddelande. I meddelandet kan han skriva en familjär hälsning till den han eftersöker. Innehållet ska vara opolitiskt. Efter mötet registrerar Röda Korset ansökan och skickar den sedan till Internationella Röda Korset-kommittén eller en Röda Korset eller Röda Halvmåneförening i aktuellt land.